Vi börjar med att sätta igång ärtorna. Ärtorna? De har jag lagt i blöt här i ett... Sen igår. Jaha, bra. Då ska ärtorna koka en stund och så ska man få loss skalet på dem. Nu ska vi koka fläsket till ärtsoppan. Den rimmade fläskläggen som ska kokas i vatten med vitpeppar, lagerblad och så salt tills köttet lossnar från benet cirka 1,5 timme. Under tiden fortsätter Lars med ärtorna och vispar för att skalet ska lossna. Du kokar ju soppa till ett helt kompani. Ja, det tar sin jävla tid så det läcker bra ut. Och göra mycket så kan man ha det i frysen och ta fram. När man känner sig lite frusen och är sugen på punsch. Smart. När Lars fått upp skalen så har han i hackad lök och skalad ingefära. Vad gör vi sen? Nu har köttet kokat klart så nu ska vi skiva upp det, tärna upp det och lägga det i soppan. Där köttet får sällskap av timjan, mejram och lite av kokspadet. Du använder inga mått. Det blir nog bra. Jag får väl lita på dig. Nu ska vi värma punchen till ärtsoppan. Och den traditionella punchen värms traditionsenligt i en mikro. Hur går det med soppan? Där är skinn på ärtsoppan. Vi måste röra mer så det försvinner. Ja, men det var ett fasligt jobb med den där ärtsoppan. Ska du inte provsmaka? Jag kan det här. Jag behöver inte ens smaka på det. Ja, men då så. Då är det dags att servera. Till förrätt bjuder Lars på kustflottans ärtsoppa. Serveras med knäckebröd, smör, ost, varm punch och hembryggt öl.